Sådär ja, då är vi tillbaks. Ska vi snacka lite om Dodge Challenger. Det här underredet som är här. Riktigt, riktigt, riktigt nice. Dodge Challenger, yes. Varför köpte jag en sån? Bra fråga. Saken var ju den att jag hade ju en Dodge Viper och det var ju min drömbil. Men som med allt annat så, ja, så vill man ju ha någonting annat helt enkelt. Och det var ju lite frågor så här om jag skulle ta... Jag saknade det att jag kunde ta med mig. Jag hade ju barn som bodde hemma. Och man kunde åka allihopa. Utan det var ju bara jag själv då, i princip som kunde åka. Och någon till. Så då tänkte jag, fan ska jag. Men då var det ju det att under den här tiden så var det ju Fast and Furious. Jag tror det var femman eller sexan. Och då hade jag ju sett den här svarta Dodge Challenger i filmen där. Paul Walker och ja, du vet, allt. Det finns väl ingen som är bilintresserad som inte har sett filmerna. I alla fall någon av dem. De är i alla fall de första. De var grymma. Jag såg bilen och tänkte, fasken, en sån där kan man ju ha. Det är liksom V8, en ja, hemimotor. Det är, vad var det, 470 plus hästar. Och så hade den ju ett härligt ljud. Jag hade drygt 600 newton i vrid. Och jag ville ha en manuell. Jag älskar manuell växellåda. Så jag vet inte vad det är, men det, jag tycker det är kul. Ja. Old fashion kanske. Jag har ingen aning. Men jag tycker det är kul i alla fall. Och så var det så här att jag la ut min Viper och fick så helt sjukt mycket svar på konstiga människor som ville köpa den. Det var lördag kväll och någon ville komma och betala 450 000 och det var liksom kontant. Och jag bara, nja, det tror jag inte att jag är intresserad av att få en halv miljon i, ja inte riktigt, men i fickan här. Och med tanke på hur personen i fråga pratade och sådär och ja, sättet han framförde hur han ville göra affären, så kändes det som att det här känns ju inte tryggt. Så det skippar jag. Däremot så var det en kille som hörde av sig som hade då en Dodge Challenger. Vilken jävla grej. Och då tänkte jag, vad fan, jaha, vad är det för något? Så vi hade en liten konversation där, mejl och skickade bilder till varann och sådär. Han ville byta rakt av. Och jag, på den tiden så stod väl våra bilar relativt nära varann, har jag för mig. Det var väl tanken då, men vi ville ju byta utan pengar emellan och... tänkte jag, vad fan, jag vill ju ha en sån där bil och det rördes ju liksom om samma pengar. Så jag tänkte, vad fan, vi gör det, vi gör det. Så han kom hit med sin fru eller sambo eller vad det var för någonting. Eller vad det var för någonting, ja, med hans sambo. Sagt och gjort, vi böt bil. Vi skrev över bilarna på varann. Pang, pang. Så var det klart. Och där stod jag då med en Dodge Challenger svart. Som hade ett annat insug och ett annat spjällhus. Den hade manuell växellåda, det jag ville ha. Den hade sportsystem. Alltså let ju helt fantastiskt. Och jag tänkte, det här var ju en bra deal för mig. Så vi böt, rakt av. Sen så, ja, gick det väl en liten stund. Jag provkörde den där och allting var ju fantastiskt. Och bilen i sig fungerade alldeles utmärkt. Finns ingenting att klaga på det. Lite vinglig kan jag tycka. Det fanns ett mode. Du kunde ställa in den på två olika mode. Liksom, att det kunde få stötdämperiet och bli lite styvare för mig. Så att, men ändå, den vägde ju liksom 2,5 ton nästan. Eller något sånt där. 2 ton drygt. Ja, amerikanska bilar. Stora as. Mullrande V8-er och den var väl inte så här jätterolig att köra ja, på lite tuffa vägar och sådär. Men under tiden, det här är ju helt jävla magiskt. Under tiden så hade jag ju då fått erbjudande att köpa en Ferrari 360-modern. Det var en 99 svensk såld var det. Nyservad, fullservad och ägd av en som hade en stor eller har en stor bilfirma både här i Haninge och på norrsidan tror jag. Så var det då i alla fall. Så att jag hade liksom köpt den också, fast lite sådär i smyg. Den ska vi prata om i nästa program då.
Ferrari 360 moderna, en röd med beige skinnklädsel, en sån här riktig jävla våtdröm man hade när man var yngre. Det var ju liksom Ferrari, det trodde jag aldrig någonsin att jag skulle äga en och köra en. Men tillbaks till Challenger. Den hade jag och den var ganska rolig sådär, men tyvärr så, ja, rakt fram inga problem, och den var mullrad och den var häftig, den var cool, det fanns en fet stereo i och den var riktigt helt okej att åka omkring i, men jag var väl liksom inte så här jätte imponerad av själva bilen, för att jag ville ju liksom kunna köra lite fort i, ja, kurviga vägar och sådär, och kunna ligga i en viss fart och känna mig lite safe. Den här kändes väl lite sådär. Men nu kunde man ju ha satt på kanske andra stötemperier och fjädrar och allt vad det är för någonting, men ja, sagt och gjort, jag slängde ut den där på annons relativt fort faktiskt. Det var väl ett köp som, en häftig bil, riktigt cool bil som ni ser på bilden här. Mycket kraft, gick att åka på ställ på den, men för mig var det ingen bil att behålla. För att jag kände att nej fan, jag hade ju då parallellt, hade jag ju då smygit in en Ferrari och ja, det går inte att jämföra, det är, jag vet inte vad man ska säga, det är som natt och dag alltså. En Ferrari från 00 eller 99 med en härlig V8 som smattrar på rejält alltså, den, och en väghållning som var enorm jämfört då med Dodge Challenger. Dodge Challenger sitter man ju som i en vanlig bil och kör, och det är liksom det svajar åt både höger och vänster och liksom så här, och när du gasar så det är liksom arslet far ju som, ja, den gick ju liksom, ja, man fick ju ställ hela tiden. Då kunde man ju som sagt ha smackat på lite schysstare däck då, för de däcken som satt på var väl inte de bästa, men ja, hur som helst. Dodge Challenger, inte mitt bästa köp, men roligt och kul att ha haft den. De ser riktigt häftiga ut, låter häftigt, mycket effekt, coola bilar, snygga. Det är väl det som jag kan tycka att de är då. Men det var ingen bil som föll mig i smaken direkt, alltså körmässigt. Jag hade den till och från jobbet och lite sådär, men skulle man liksom ut och åka som jag har här, Slingebulten eller ja, vad man nu vill, jag bor i Haninge så har det ju en väg som går från Tungelsta bortåt mot Södertäljehållet. Nej, det var väl inte så jättekul, men det var kul lägen och jag var helt nöjd med bytet och sådär, för att jag fick ju igen pengarna när jag sålde den sen. Men hur som helst, Ferrari, det är den vi kommer snacka om nästa gång. Jag ber om ursäkt för att det här blev lite kort och lite tråkigt, men det var lite så jag kände om den här Dodge Challenger. Den var lite tråkig att köra. Häftig att se på och let ju alltså magiskt. Men jag ville ju ha den här körkänslan och kunna svänga lite och, men det släppte ju varenda böj där, så alltså, tänkte nej, inget för mig. Så ja, nästa gång ska vi snacka om Ferrari 360 moderna och det kan jag säga att det är en drömbil som är, ja, en, vad ska man säga, jag hade aldrig suttit i en Ferrari innan jag provsatt den här. Och när man för första gången då liksom sätter sig i en Ferrari, så var känslan för mig, det var liksom, alltså det var helt jävla fantastiskt. Det är liksom beige skinn, röd kaross, och sen var det helleder, extra lederinredning med panel, instrumentpanel, allting sånt där var inklätt i leder och nej, det var riktigt fin alltså. Och gick riktigt bra. Och alla ni som har kört och lyssnat på en Ferrari, när man varvar ur en Ferrari alltså och växlar, alltså det är något magiskt. Så att nästa gång vi syns, då ska vi snacka om den. Då tror jag att jag till och med har lite ljudfiler kvar sedan den här tiden. Vi snackar 2015, 2016.
hade tyvärr inte börjat med mitt stora fotointresse. Jag har ju fotograferat, vi har BM-evenemang, jag har fotat och filmat det i över 10 år. Men jag kopplade inte ihop det där med bilarna. För bilarna var någonting som att efter man jobbat, man sätter sig i den och så bara åker man iväg. Och då var det, jag tänkte inte så långt då att man skulle spela in ljud och sånt där. Utan jag hade bara min mobilkamera på den tiden och körde. För att det var liksom en fristad. Sen kväll, sen natt, sommarnatt. 00:30 på natten. Ta bilen, backar ur garaget. Bara bränner ner mot Nynäs. Åker Nynäsväg in mot stan, genom stan. Och bara åkte runt och lyssnade på härlig motorsång. Ja, lite sjuk kanske, tycker vissa. Och andra förstår mig till 100%, det är jag helt säker på. Så att, ja, den ska vi prata om nästa gång. Då ses vi. Ha det så bra. Hej då.